typisk Almodalen i södra Lappland. På båda sidor om oss har vi höga fjäll som är både svenska och norska. Och är vi inte över 1000 meter höga på den svenska sidan, så är det i vart fall på den norska, skönner det, garanterar oss en norsk broder. Vi samsas om att det är starka länkar mellan norskt och svenskt. Ser här den norska byn. Och med en vittfamnevridning från väster till öster ser vi riksgränsens breda streck genom jättegeografin. Ser det svenska landet som vi ni såg den norska. Mera norsk än svensk, eller mer svensk än norsk, beror alldeles på humöret. Under det norra fjället, Ammervardo heter det, ser vi den svenska gård som ligger närmast gränsen, byns äldsta boplats uppförda norrmän för ungefär 75 år sedan. Axel Bergmark är dess ägare. Han är lapp och ganska gammal enligt vad han själv säger. Under vintern sitter han nu mer i stugans spisvärme, men så fort sommaren kommer är han ute på ödevidderna bland sina renar. Han är enkling och sköter själv sitt hushåll. Det är svårt med hemhjälp även här, men jag tänker ta en hushållerska från Stockholm, säger gubben Bergmark. Han vet kanske inte vad det beslutet innebär av social revolution. Men han är duktigt envis, gubben Bergmark, som några år kanske Ödemarksbyn Skallmodalen har en jungfrukammare med egen radio, rinnande kallt och varmt vatten, diskmaskin i köket och gumma som kommer över fjället 2 gånger i veckan som hjälp till grovsysslorna. Han har varit en väldig vargjägare i sin dag. De senare årens vargproblem, tyska soldater som stulit och slaktat renar i stor myckenhet, har han dock ej kunnat göra något åt. Albert Andersson är Bergmarks granne och trots det helsvenska namnet Hela. Han är född och uppfödd i Skallmodalen och ägare till den ena av byns 2 hästar. Men han har inga renar, han livnär sig på jordbruk, jakt och fiske. Ett nog så slitsamt liv, ska ni tro. Undras dock om inte hans maka har det ännu slitsammare. Just nu väver hon vadmal. Under kriget har man helt och hållet fått återgå till den gamla självhushållningen. Fru Andersson sköter alltså egna får, spinner, väver, stickar och syr nytt åt de 2 barnen, mannen och sig själv, under den tid hon inte har lagårsjobb på hushållsbestyr. Visst är det väl lite arbetsamt, men den slipper köpa så mycket, säger fru Andersson. Det finns dock en sak som man måste köpa, aldrig skulle kunna låta bli att köpa om en aldrig så dyrt och svåråtkomligt. Det är 5 mil till närmaste handelsbod. I bästa fall går den färden fram och tillbaka på 5 dagar efter häst, men vanligtvis tar den en vecka. En vecka som man dock gärna offrar när det gäller att ta ut ny kafferanson. Fader Lapp Andersson här, en talande garanti för min sanningsenlighet. Edmans är byns 3:e gårdsägare. Det är pojkarna Valdemar och Östen Edman som håller på med hökörning från ladan på Älvrinken. Edmans själva, liksom deras mäckra men sega häst, är av norsk blod och deras gård den största i Skallmodalen. Detta förhållande har varit av stor betydelse under de 5 våldsår som pinat Norge. Edmans gård har tjänstgjort som målet på en av de svåraste och strapatsrikaste flyktingvägarna. Och här har de frejdiga fribytare som adlat det fula ordet sabotör haft en fristad. Skallmodalen är helt enkelt en av de många lönngångar till räddning och hjälp som i denna härlighetens maj 1945 har fått bli en öppen frihetsport. Skåden Skallmodalen som den är och ska vara.
En bred, rak väg mellan Sverige och Norge. En naturlig handräckning och inget hakkorsat stopptecken. Inga tyska patruller med skogsskräck och skjuthysteri ska mer snoka efter fredlösa spår. Mänsklig rätt ska hedan efter som förr råda i Skallmodalen. De dagar i april då SF-fotografen Sven Persson gjorde detta reportage hade orätt och omänsklighet alltjämt makten här. Då kom en dag en mor med sin lille son och en annan kvinna över fjällen från Norge. I tre dagar hade de varit på väg. De sista två milen hade färdats på detta mödosamma sätt. Modern är änka. Sedan någon vecka tillbaks har den lille pojken ingen far. Han togs av Gestapo som gisslan och sköts. Skräck och förtvivlan höll på att föra modern i samma fördärv. Men den norska hemmafronten ingrep snabbt och säker lots visade vägen till den svenska gränsen och räddningen. Och nu har änkefru Edman och hennes dotter flyktingarna i sin vård. Närmare 250 norska medmänniskor har funnit sin räddning i det edmanska hemmet på svensk sidan av Skallmodalen. Detta är alltså en ofta upprepad andakt hos Edmans. Från sina hem jagade människor vid det dagliga bröd som ska vara oss alla förunnat utan något herrefolks kontroll och förtryck. Och som denna måltid nu smakar dessa människor känns oss den jublande glädjen över att förtryckarna äntligen är nederslagna och förjagade. Och vi, folk av en liten nation, under år gastkramade av bröders elände, behöver inte längre lida tigandets och försiktighetens skam, utan får kalla världshistoriens största missdådare och ogärningsmän vid deras rätta namn. Inte för hats skull, utan för återställandet av riktiga mänskliga proportioner. En annan SF-fotograf, Neston Gustav Boge, för oss till ytterligare en räddningsstation. Nu är vi i den allra nordligaste delen av Sverige, hos militärflygare i Kiruna, som är avdelade till spaningstjänst inom flyktinghjälpen. Från Narviksområdet i Norge jagas dagligen flyktingar in över gränsfjällen. De oändliga ödevidderna uppslukar dem, men de kan räddas av flygarnas falkblickar. Fem Storch-maskiner står till förfogande och de kan på ett mycket effektivt sätt utspana vandringsvägarna över fjällen. Så här tar sig en sån spaning ut. Och så några exempel från räddningsarbetet här uppe. I en fjällstuga sitter tre flyktingar som efter sex dagsmarscher räddat sig över gränsen. Deras proviant är slut, så när som på den lilla limpbit på det smör som nu rättvist fördelas. Det är en tjänsteman, telegrafkommissarie, en läkare och en sjuksyster. Ett spaningsplan upptäckte dem tidigt i morse, lät den förstå det, så nu bidar det bara sin tid. Och här är den i Röda Korsmannen Rundgrens skepnad. Rundgren är en fjällens alltiallo, en stigfinnare i stiglösa vidder. Varje dag avpatrullerar han ett avsnitt av fjällen enligt spaningsflygarnas rapporter, samlar upp vilsna och maktlösa flyktingar och för dem till närmaste räddningsstation. Att han kommer stor glädje och stad där han dyker upp är lätt att förstå. Så ser vi samariten Rundgren vid dagens slut anföra en kolonn som snart ska vara i fullständig säkerhet. Närmaste räddningsstation i det här avsnittet är Suorva, en nog så viktig ort vid det berömda Stora Sjöfallet, ungefär 12 mil väster om Kiruna. Ett mål hägrar alltså, och det vill till för att inte den sjätte dagens möda ska bli övermäktig för de tre vi snappade upp i fjällstugan. Detta är militärförläggningen i Suorva. Två flyktingar har nyss anmält sig där, och det förs nu till registrering under strikt krigiska, men dock hövliga former. Fenrik Berg bokför dem i svensk och säkerhetsgaranterande liggare. Militärförläggningens sjukstuga får varje dag nya patienter, mest köldskador. Det här är en tjeck som fått sina fingrar hårt åtgångna. Telegrafkommissarien vi förut känner var oförsiktig nog att hålla kompassen med obehandskad hand, för frös fingrarna, särskilt tummen illa däran. Men alla glömmer alla skavanker vid matbordet, som checken här. Det här är två holländare som länge setat i tysk fångenskap. Men nu känns inget tysk tryck mer,
Nu får alla känna sig som medmänniskor. Nere på isen står några flygplan färdiga att föra flyktingarna vidare. Bland annat är det den norska sjuksköterskans, doktorns och telegrafkommissariens tur. Lång väntan, långt lidande är nu definitivt slut. Det ska inte dröja länge förrän man är i Kiruna. Och därifrån går det många och ganska bekväma vägar ner till ett land av ringa mäktighet. Men där den mänskliga dygd som heter vänlighet och hänsyn har fått vara oförstörda storheter under en fasansfullt förstörande tid. Detta är inte sagt som skryt, utan som en förpliktelse, en skuld till alla dem som drabbats av förstörelsen.